Först ut i kategorin miljö och energi är Rosbe Hashemi och Daniel Svensson med sin idé Axi, Not Quite A Taxi. De började diskutera affärsidéer redan 2006. och denna idé föddes när Daniel tröttnat på att Rosbe alltid körde bil till LTH. Rosbe och andra sidan tyckte att cykel var alldeles för obekvämt och bussen som tog en halvtimme var inget alternativ. Axi, not quite a taxi, är en hybrid mellan en taxi och en buss. Axi plockar upp dig där du vill bli upplockad och släpper av dig där du vill bli avsläppt, samtidigt som du får samåka med de som ska åka åt samma håll. Du får alltså bilens fördelar med att vara flexibel och kollektivtrafikens fördelar med att vara ekonomisk och miljövänlig.